Jag ångrar mig ur det. Vet du om vad? Ska jag? Vi kommer starta ett krig. Ska jag? Jag kör alltså, nu. Det är lite lockande. Ska jag kör eller? Sularen! Spring! Sluta! Det var inte ens jag! Åh nej, snuten är här. Vad fan är ni för jävla idioter? Här är det inte. Ryckte hon på larm? Dumma jävel! Vad fan? Vad heter din dotter? Alice heter hon. Alice. Där, ja, bra. Ut ur bilen, Lenny. Men vad? Alltså, jag kommer fucking skotta dig, alltså. Men vad? Nej! Ronny? Ja, jag skjuter mot han! Han ringer backup! Jag springer! Pickar han mig! Ta backup! Säg till om han pickar! Nej, gör inte det, han är runt hörnet, han står och ringer backup. Nu! Jag har skott! Hur mycket skott har han? Fan! Nej, man, varför? Den sköt av sig själv! Jag svär på allt, min pistol sköt av sig själv! Tänk på läggat barn. I garaget. Hjälp! Ovansidan är nedan till den garaget, kom. Ovansidan, andra våningen, första våningen tror jag, andra, kom. Pratar vi röda garaget då, kom. Hjälp! Där kör vi. Kommer, Kenta. Håll ut, Kenta. Jävlar, vad då? Kenta, kom. Samtliga i fordonet kommer ut och lägger sig på backen omedelbart. Oh my god! Wow! Fick du dem? Ja. Åh, han fick ju Mason och Per! Räcklar nu! Det är fan snyggt jobbat! Walker, Ryan. Lösslället, för datorn är inne gjult. Hon brinner! Ja, burnade fucken. Men snälla. Det är bra, då blir det varm, hörru. Han där på taket då. Tove. Ja. Eller? Ska vi skjuta han direkt? Han känns inte som en av de här viktiga personerna. Ja, men han är en av dem. Skjut ner Anton. Ja, men ni får det bra. Vi drar till Claes Olsson nu. Vi måste dra till Claes Olsson. Vi fixar HDMI-kabeln. Är Magdalena då? Ja, men ni kan ju inte se henne. Det funkar inte. Ni hör ju bara henne. Åh, jävlar! Gå inte ut! Jag tar pipan här.
Ska vi inte kolla bagaget innan vi lämnar bilen? Jo, det gör vi. Ut och kolla. Nej! Nej men gud! Det... Vi hoppar in igen. Och inte dramal eller vad? Think so, yes. No, should we be a bomb on that plane? Don't go on there. Bomb? Yeah, nah, no, yes. I don't take 375. Yes. What's the least? I take some other plane. No bombs. What the bombs? Vad fan snackar de alltså? Vad fan är du här inne? Vem fan är du alltså? Är inte du från fängelset ju? Sitter inte du på livstid? Ja, det gör jag. Varför har du inte jävla telefon för? Du där borta här! Hur ser du att en bomb på ett flygplan för? Vadå bomb på ett flygplan? Jag har inte snackat om en jävla bomb på ett flygplan. Du sa ju det nyss, du pratade ju engelska med en jävla röstförvrängare. Om en jävla jobb. Du snackade om det. Nej, men du snackar med på engelska med någon röstförvrängare. Jag har inte snackat med någon jävla röstförvrängare. Det är helt jävla... Nej, du får slopa det. Du får slopa din jävla dröm. Alltså, du är ju klappkast på engelska. Alltså, vem fan är du ens? Han bara ger upp nu. Bil, höger. Höger, akta. De kastar. De kastar. Bakom, det är de. Radion, skjut, grabbar. Ni som kan, skjut. Kom på radion. Skjut. Jag når inte. De är bakom oss. Jag når inte. Kör. Det är tre grabbar som skjuter mot oss vid... Där man hyr båtar. Ska vi köra här eller? Vi kommer behöva köra. Ja, de kommer efter nu. Här, kör in här till vänster. Nu åker vi Circle K som är nära. Jag tar nästa vänster här. Vi kommer behöva köra. Säg gamla... Var det någon ny liga va, som du har tagit in eller? Ja, det är precis det. Gå ner på knä. Visste det! Vad håller du på med? Gör klart rensningen. Gå ner på knä, Carl. Jag visste det. Du överlever det här, Carl. Du återstår att se. Men din skapelse kommer säkert att bli någonting annat i din frånvaro. Eller om du har tur här med läkare och polis. Du kommer helt enkelt få börja på ny kula längre fram. Men jag tycker det är poetiskt att du får ligga här död bredvid din gamle broder. Vi får väl se hur skickliga läkarna är. Men jag är inte längre kvar Frank i min organisation. Vi får väl se om han får tillräcklig vård i tillräcklig tid. Kanske han kommer att ligga i koma. Fan vet jag. Jag är inte doktor, jag är veterinär. Ja, därför har han gått väl, kuk. Precis därför. Carl, du har inte varit mer än en besvikelse för mig genom hela den här upplevelsen vi har haft tillsammans. Fuck off. Ja. Let us be together tonight. Let us be together